Tisdag, nytt avsnitt av Vinterprojektet på mspgolf.se. Idag är det bara Peter som kommer vara här, så det kommer vara stenhård rillning av Peter. Vi ska kika lite grann på vad det är han har problem med. Vi drar igång med detsamma. Förra veckan var ett riktigt bra avsnitt tyckte jag. Man kunde lära sig en hel del om man lyssnade på vad vi sa, både jag, Kristoffer och jag och Peter. Idag vet jag inte vad som kommer att hända. Vi kommer att anpassa det väldigt mycket efter vad Peter känner att han behöver jobba på. Och så tar vi det därifrån helt enkelt. Jag hoppas att vi kan lära oss en hel del även den här gången. Ska vi lyckas med... Inga bollar går med. Ska vi lyckas med de långa hjärnen, måste vi göra lite förändringar. För det första i lägen klubban blir så vill jag göra en förändring med dig. Och det är ju att ju längre klubban är ju mer bredbent måste vi stå. Vi måste ha balansen här nerifrån. Ja. Nu ser jag att nu börjar det, när du svingar de här lite längre klubban, då börjar du tappa kontrollen på nederdelen. Okay. Och då ryker allt det här vi har jobbat på. Det funkar jättebra när vi har de korta klubborna, för då har du bättre balans. Ja. Nu behöver vi bara se till att bredda lite mer så att vi har stabiliteten och svinga runt. Ja. Och det är inte några problem, utan det är bara att komma ihåg att göra. Mm. Jag skulle vilja prova en sak med dig. Mm. Och det är att vi ska slå ett par slag nu och du ska bara ställa upp det precis som vanligt. Mm. Sen innan du slår ska du göra så här. Jag vill säga att du ska rotera bak din höft. Tänk att du, när du är på toppen av baksvingen, då är min höft roterad hit, va? Mm. Jag vill att du ställer upp dig och försöker ha den positionen. Okay. Så vi börjar där. Gör så. Och sen... Duffa. Ja. Och anledningen till att jag vill att du gör det är bara att se vad att du ska få känsla för vad som händer och sker. Mm. Jag vill bara ha en vanlig uppställning, rotera bak höften, svinga bak och fullfölj. Mm. Ska jag köra en femma eller? Ja, vi kan börja med sexan. Sexan. Låt dig vänja dig lite grann vid det först. Det kommer kännas lite konstigt i början, kan jag lova. Så här, titta. Ja. Jätte bra. Mm. Och det är ju ingenting, jag menar inte att det ska behöva vara att du rör den och så direkt efter, utan du kan liksom långt och fint ställa upp höften och sen börja svinga. Ja. Inget bråttom. Okej. Okay. Rätta lite grann. Precis. Om jag hade haft någonting att sikta på hade det varit mot ett mål. Mm-hmm. Det är den här jag är ute efter. Om du säger att du alltid har din vänsterfot ungefär på samma ställe. Mm-hmm. Då kan vi använda den andra som markering för att du alltid ska ha bollen på samma ställe. Ja, vad sa du att jag är? Nu blir den klubban markering för vart bollen ska vara placerad. Den där. Ja. Och på långa slag, ja. Precis. Ju längre klubban blir, precis som vi vill bredda stansen lite grann. Ja. På samma sätt vill vi faktiskt flytta bollen lite längre fram också. Precis. Jag upplever att det hade lätt att komma nästan bakom mitten. Mm. Då är det svårt att slå en bra järnfemma eftersom vi då ofta slår mer ner på bollen. Så har vi lite loft och blir den gärna väldigt låg. Mm. Så nu ska vi köra lite med den här, bara så att du alltid placerar bollen lite framför mitten. Ja, naturligtvis inte så här. Nej. Det ska vara lite dött, men lite framför mitten så att du har plats att röra dig, så att säga. Mm. Och så ska den här klubban mellan dina fötter nu vara lite jämnt till det. Men det kände jag också på sexan och nu när jag tog med det här, att jag tänkte, har jag bollen lite väl långt bak? Ja.
måste bara, nu när jag kommer tänka nu när vi började prata om det, finns du som är den mentala kunniga av oss. Mm. Det här med att det kan vara skillnad från klubba till klubba, är det något du, eller kan man säga situation till situation, vad är det som kan ligga bakom en sån sak? Alltså vad, eller finns det något bevis för det, eller är det liksom bara något påhitt som man skyller ifrån sig på? Förstår du? Ja, jag förstår vad du menar. Jag tänker så här, ja. Med oss som människor överhuvudtaget och det här mentala spelet så handlar det om trygghet. Ja. Det handlar om vad du har för trygghet och tillit till olika klubbar. Och för att få den tryggheten och tillit så behöver du ju använda dig av dem. Ja. Det som ofta händer, vi jobbar ju med, mycket med begränsningar och övertygelser. Mm. Vi har ju lätt för att begränsa oss genom att säga saker till oss själv. Det kan ju vara allt ifrån, ja, i våra familjer har vi alltid varit dåliga på matematik. Eller i våran familj där kan vi inte sjunga. Nej. Och likadant gör man på golfbanan och så säger man det. Jag kan inte slå de där slagen. Jag hatar, eller jag kan inte hantera järnfemman. Så i det här med mentala spelet, då handlar det om att du behöver hitta vägar för att kunna använda alla klubbor. Och det gör du ju genom att träna med kvalitet. Mm. Så att det vi håller på nu, det är ju en del för mig är ju att överbrygga järnfyran och järnfemman. Men jag säger ju inte till mig själv att jag hatar eller tycker illa om det. Men jag kan ju säga att jag har en utmaning. Mm. Jag har en svårighet och en utmaning med att komma till rätta med järnfyran. Det, så får man jobba utifrån det. Men är det då, om vi säger, om det hade varit jag och jag stått där och sagt, ja men jag hatar min järntröja. Mm. Samtidigt som jag tränar med den. Ja. Är det liksom att stånga huvudet mot en vägg då? Ja, det är att byta det är, liksom ja. Mentala inställning först, ja. Och behöver, sen träna. Precis, ja. Du behöver bryta känslan. Ja, precis. Du behöver bryta tillståndet. Ja. Och då behöver du ha någon som stöttar i det och hjälper i det som kan det här. För det är jättesvårt att ta sig ur sådana här saker själv om man inte... Först och främst, det vi pratar om på videon, medvetenhet. Ja. Och det skriver jag om i bloggen också. Oh, ja. Hur viktigt det är att du ska ha... För annars kan du aldrig ändra på det. Nej. Då går det ju samma sak och då hatar du den där järntröjan. Och då ligger ju bara den i vägen och du kommer ju aldrig att använda. Och så tar du fram den någon gång för idag kanske det går. Ja, och så slår jag iväg den där jäken och så blir det bara någon tull av allt. Och så blir det, jag visste det. Ja, precis. Vad var det jag sa? Precis. Och så har jag bekräftat det. Nej. Så att vi styrs ju av... att vi är otrygga i dem och vi har inte kunskapen om det här för vi är inte medvetna om det. Nej. Men när vi blir medvetna om det så finns det möjligheter att träna med. Därför så ska man ju vara kompis med klubborna sina. Så ja, man inte har någon som man tycker illa om. Men däremot så har man en massa utmaningar där i. Ja, men det har man. Ja. Det lovar jag. Ja. Jag tycker det är så roligt när du börjar prata om det här. Du säger saker som jag hör faktiskt varje dag, om inte flera gånger varje dag på sommaren. Ja. Alltså folk som hatar att ta upp en lektion och säger, ja men varför slår du aldrig en hjärnsäck? Så, nej men den tycker jag inte om. Nej. Har du tyckt om den någon gång? Nej. Ja, varför har du den i vägen för dig? Ja men det, och jag använder den ibland. Och vad fan ja. När jag menar inifrån och ut så menar jag från det att du är på toppen av svingen. Ja. Där du inte börjar svinga. Så, utan jag vill fortfarande ha klubban rakt bak, ja. Och sen känsla av att gå ut, som jag säger, så ja, däråt. Ut däråt, ja. Mm. Ja. Så inifrån och ut är kanske det är smartare att säga utåt. Ja, utåt, ja. Amen.